att den kostar 40 mille eller en mille, för mig är det lika stort att få in affären och få stänga den betyder precis lika mycket. Det är lika roligt att få stänga en affär för 1 miljon kronor på så kort tid. För det... Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi är väldigt, väldigt tacksamma för att ni fortsätter sprida vår kanal, subscriba, tipsa era vänner, nära och kära, alla om vår kanal. Ni kan också, om ni verkligen vill stödja oss i vår grej, swisha till det här numret precis här. Så där ja, då har vi det sagt, så är det färdigt sagt. Idag kommer till vår nära, till min nära speciellt, gode vännen Niklas Berntsson som är en stjärnmäklare. Och det behövs inte säga mycket mer än så. Han är en stjärna. Välkommen till Dialogiskt. Tackar, tack. Tack så mycket. Ja, vad härligt att vara här. Ja, men vad härligt att ha det här. Mm. Vi ses ju bara vid andra tillfällen och sådär. Exakt, precis. Och precis som vi tänkte när vi sågs sist på vår kära Essas födelsedagsfest. Vilken fest. Oj, wow. Mycket mat. Ja, grym mat. Glädje och dans. Ja, verkligen. Älskar maten, måste jag säga. Och där kom vi överens om att vi skulle sätta oss ner och diskutera lite kring det här med att bli framgångsrik, att jobba för, nej men att liksom det man älskar att göra, att få jobba med det. Mm. Och framförallt till dem där ute, att de ska få det budskapet om hur man kan nå sina drömmar och mål. Mm. Och så jag tänker att vi börjar direkt. Men innan vi börjar så här, gå in på din spektakulära förmåga att få iväg hus. Alltså, eller hur? Så är det. Varsågod. Så tänker jag så här. Vem är du, broder? Vem är Niklas? Oh, hur långt bak i tiden ska jag börja? Jag tänker så här. Berätta om dig själv utifrån ditt barndomshem. Ja. Det är en ganska bra början. Mm. Ja, men verkligen. Jag är uppvuxen med söder om stan. Skärmarbrink, en tunnelbanestation. Nära Enskededalen då, där jag lärde känna Essa när vi var små och gick i skolan tillsammans. Där växte jag upp med min bror och både mamma och pappa var hemma i en 53 kvadratmeter stor lägenhet. Mm. Var en ombyggd tvårummare egentligen. Så jag och brorsan fick det bästa rummet, morsan och farsan fick sova i anslutning till köket. Vi bodde inte stort då. Nej. Kan jag säga. Mm. Men vi kom väldigt nära varandra, för det var väldigt mycket kärlek i hemmet. Jag är fortfarande väldigt nära både mina föräldrar och framförallt min bror som är en av mina absolut bästa vänner än idag. Är han mycket äldre eller yngre? 3,5 år, alltså 3,5, du säger jag räknar till med halvåren. Ja, när vi var små så betyder det mycket. Det betyder att ni får och sen har det fastnat. Exakt, rivaliteten finns där. Ja, nej, men alltså, 3 år då. Typ, äldre. Och konstellationen då, där hemma, alltså Skärmarbrink, alltså de husen där, Skärmarbrink, Hammarbyhöjden, Skarping, ja, Skarping är lite nyare som kom där 94-95. Men jag tänker på de här lite äldre husen som har de här speciella... Trevåningshusen, orangea, bruna. Ja, men du vet, exakt. Och det finns en viss skönhet i de gamla husen. För mig är det mammas gata, så jag älskar det där. När man är på besök, och det sjuka är att det är en speciell doft om du kommer till Skärmarbrink, eller Björkhagen, eller Hammarbyhöjden. Så luktar, jag vet inte om det är för att det är olika träd som är planterade i de här olika områdena, men jag kan känna, och det här är vi så här, verkligen så här från barndomen, jag kan känna vart jag är på doften, i luften, ifall jag är Björkhagen. Det luktar höjden, speciellt eller, i bagis. Ja, eller? Ja, gör det, ja absolut. Ja, ja. Nej, men alltså, ja, men jag håller med dig, för att jag personligen, jag är ju från Nacka, och har varit mycket i dem, så farsan bodde i Bagarmossen, och sen Johannes Håv är ju står med väldigt nära hjärtat och sådär. Och de kvarteren, hur var det som grabb då? För att du är ju väldigt jovialisk, du sprider mycket glädje. Och... ja, men det, I guess, jag är väl väldigt glad. Jag har alltid varit ganska, jag har haft som sagt varit både mamma och pappa hemma, hade min bror väldigt nära. Mycket bra kompisar tycker jag i skolan. Det var ju en smält degel där ute, vilket gjorde det var jävligt härligt. Det var ju mitten på savannen, det fanns folk ifrån alla... Mm. Områden, verkligen. Alla nationaliteter, alla så här, jag vet, politiska åskådningar. Det var en röra på något sätt som var både lärorikt men skapade ändå trygghet. För att då, på den tiden, så var det inte så mycket, alltså det är klart på motsättningar, men det var inte riktigt samma explosiva motsättningar skulle jag vilja påstå. Som det är idag. Exakt.
Så det där skapade på något sätt en ganska så här, en fin grogrund. Att när du var kompis med alla de här olika så fick du en ganska så här bra, vad ska man säga, koll på människor. Det skapade en viss trygghet, och känner man sig trygg där så känner man sig ganska så här nöjd. Det jag gjorde mycket när jag var liten, det var, vi var ju, så här, fick ju skapa våra egna pengar, för vi hade inte så mycket pengar hemifrån. Mm. Men däremot det man tyckte om var att äta glass och godis och liksom, eller kanske gå på bio eller göra såna här saker. Men där hade man inga riktiga pengar till. Och därför man säga, det kanske då min bror verkligen var i liksom förstadiet till. Men vi gjorde mycket sånt att vi pantade tomglas, pallade äpplen som vi sålde i påsar till tanterna som kom från tunnelbanestationen och så vidare. Och det var så här, i ganska unga år redan där någonstans märkte att det var ganska lätt att tjäna de pengar som behövdes. Det var inga stora pengar, men du kunde planta 10 stycken flaskor. Och man visste ju ungefär vilken alkis man skulle gå och ringa på för att få stor kap. Man fick ta dem i så här jämna omgångar. Så man visste så här, vecka 1 honom, ja, vecka 2 herr Florentin och så vidare. Så fick man gå vidare, så fick man ta de där olika. Och då hade man råd att köpa de godis av de här glassarna så att man kunde skapa på något sätt sin egen liv och tillvaro. Och sen så var det så här, på den tiden det var ju bara lek överallt. Körde ni så här klassresa? Absolut. Nej, det behövdes inte. Vi var inne på ju särskilt så här, jag tror brorsan tog med mig som så här femåring själv, och när han själv åtta, du vet, ingen sa nej till en gullig liksom, någon som stod där precis halvtant liksom. Ja, exakt. Och de flesta var ju så här glada att dessutom bara bli av med skräpet hemifrån. Det var ju blandade. Och på den tiden fanns ju inte Globen, fanns ju inte. Nej, exakt. Där Globen var, där är jag faktiskt helt sjuk. Där fanns det en liten sjö. Det här är ingen som tror på, alla tror att jag ljuger, men det gick och fiska i den där sjön. Jag vet. Och så hade vi, och så hade vi industriområdet. Exakt. Precis. Och så motocrossbana där. Ja. Jag fick faktiskt en jädda den sjön, det är ingen som tror på mig. Jag kommer ihåg den där lilla sjön. Ja. Herregud. Men skoltid då, var du duktig i skolan? Eller var Nej, det var jag inte. Eller, jag, än idag har jag ganska lätt att lära mig på vad folk säger till mig. Jag var jättedålig på att liksom plugga hemma. Så jag hade kanske kunnat vara det ifall jag väl hade gjort det, men det var roligare att hitta på bus med kompisar och ut och göra saker. Och det sjuka var att det räckte ju någonstans med att ha det man kunde ifrån lektionen och skriva, så passerade man ju förbi allting. Till och med kunde man vara ganska bra. Ja. Jag var inte speciellt bra i skolan, kan jag inte påstå. Eller, jag har ganska lätt för att hänga med på lektionerna och på något sätt så här återge det när det var dags för prov. Men jag var ganska dålig på att plugga hemma. Dålig på, det är än idag så är jag ganska dålig på att sitta och läsa och ta in. Jag måste höra någon säga det eller se någon göra det. Så att, kan jag vara aktivt med så är det bra. Men också någonstans så var jag ganska... I den åldern då, alltså grundskolan verkligen, så visste man ju liksom inte det. Hade någon talat om för mig, eller hade jag idag talat om för mig själv vad jag borde göra, så hade jag pluggat väldigt mycket mer än vad jag gjorde. Exakt. Så vad det faktiskt skulle kunna ha för impact eller påverkan. Samtidigt skulle jag idag kunna säga så här, det är lugnt, glid förbi nu, men se till att vara godkänd åtminstone. Och där någonstans var jag. Bara genom att på något sätt hänga med och lyssna på lektionerna så kunde man få. På den tiden var det ju, man kunde ha 1-5 i betyg. Eller man kunde få mindre än 1 också. Men om jag låg på liksom 3, jag låg strax under 3 i slutbetyget från skolan. Men det beror ju på vad man hade för grund, man hade för medel i klassen. Ja, men exakt. Lite för så. Min klass var ju lite så här, vi hade ganska högt medel. Ja. Så 3 kunde vara lite... Nej, men, det var jobbigt. Ja, verkligen. Gick man i en klass där de hade medel som 2 och sådär, då låg ganska bra. Då fick man en 5. Kunde man få. Det är jättekonstigt. Hur kunde de dela ut betyg beroende på att jag har 2 5 att dela ut? Ja, fan är grejen med det? Det är skumt. Bra att de har ändrat det där lite. Verkligen. Men vad hade du för drömmar och mål då? Så var i den åldern, jag vet inte ens om jag hade så mycket drömmar. Jo, men drömmar och mål, det som fanns någonstans i oss själva, så här, det var ju det man såg på TV. USA var ju stort liksom. Dallas, Dynastin, JR, Falconetti, fattiga och rika. Alltså, men det, så här, allting var så här, snobbar som jobbar. På något sätt var det så här, ja, men det fanns någonting lockelse i det där livet som vi inte hade någonstans i närheten av oss. Sen Rivieras guldgossar, det fanns någonting annat som vi inte hade sett eller fått känna smaken av annat än från TV. Så det var ju klart en lockelse. Men först i början så var det kanske så här ganska långt bort ifrån, så att det var inte ens någonting man drevs utav. Utan man drevs snarare så här, man såg sina drömmar och förebilder på ett närmare plan. Liksom. Vilka som någonstans hade lyckats eller liksom vilka fått, var det då? Fått igenom de här då. På den tiden var det mycket så här idrottsfigur. Jag är liksom, upp till 5:an, 6:an någonstans var jag jävligt duktig.
femman, sexan, du vet, det är ju ingenting alls, men jag var snabbast i klassen, jag hoppade högst, jag så här, ja, men jag var ju bäst. Så det var ju liksom en fantastisk tid. Så slog vi ihop oss med någon annan skola, då kom killarna som var liksom två huvuden längre än mig, och så här, som sprang. Så att från att ha varit bäst, så var det så här, du vet, sista kurvan kvar, och då var de redan i mål. Så här, okej, sport var ingenting för mig, uppenbarligen. Men då var det ju med fotboll, hockey som var ju stort då, tyckte jag, för mig var det i alla fall, nu är det liksom bara fotboll egentligen som jag tycker är kul att titta på. Men och jag var grym på innebandy, men jag kunde inte stå på skridskor, jag kan fortfarande stå på skridskor, jag är sämst, alltså jag glider runt på ledret sådär. Jag vågar inte ens åka ut med ungarna och garvar åt mig. Jag vet inte när jag stod på skridskor sist. Alltså. Men jag har aldrig gjort det, uppenbarligen. Ja, men stått på dem. Stått jag har på dem. Bara ramlat. Förutsättningarna i livet. Uh-huh. Hur känner du att du... Vad hade du för förutsättningar? Jag menar, många som jag har träffat som är från de områdena. Uh-huh. Det är både ja och nej. Uh-huh. För att det är en liksom... Rätta mig om jag har fel. Hur jag, så här, både det området... Alltså, vad är det? Vantör? Mm-hmm. Nej, det räknas inte som vantör. Johanneshov. Johanneshov räknas det som vantör. Det är lite på andra sidan. Uh-huh. Men det området är ju väldigt blandat. Mm. Precis som du sa, det här med att det är en savann och sådär. Okay. Så att det handlar ju lite om ungdomen i sig, vilket steg han tar, höger eller vänster. Mm, verkligen. Så att om man är vänster så kanske det blir liksom ordnat liv och man kanske blir en författare. Det är mycket kulturella människor där ute, känner jag. Verkligen, och läkare. Ja, men precis. Och åt andra hållet så kan det gå åt helsike. Ja. Och så. Verkligen. Nej, men någonstans måste jag också säga, och det är också ganska fantastiskt när jag tittar tillbaka på en ung ungdom. Kanske man har sorterat bort så här, minnen blir alltid, tenderar ju att bli grumliga eller kanske mer enkelspåriga än vad de faktiskt en gång egentligen var, vad verkligheten var. Det är en jättekonstig grej. Men min bild utav alltså, de som fortfarande är mina kompisar, men S och så vidare som jag hänger på, det finns så mycket stora hjärtan. Mm. Det fanns, grupptryck finns väl någonstans alltid, men nu kanske jag slapp som, känna pressen utav det för jag var ganska trygg i mig själv. Mm. Men det var snarare så att det var inte så att folk drog ner varandra eller liksom riktigt så hånade för att man så här, jag var ganska duktig på att rita och måla och såna här grejer. Graffiti hade varit liksom så långt bort från min sida, men liksom de tuffingarna som slogs, det var så här, men de tog hand om dem som inte slogs och så vidare. Så här, det var snarare att man åkte i hela jävla ligan från ett område och skulle på en fest i ett annat område, och då var man liksom mellan 50 till 70 ungar som åkte tunnelbanan och tog över där och kom ut. Nu är det fest i Trångsund. Och så åkte man liksom genom hela stan för att ta sig dit. Mm. Så man var en ganska så här bra grupp som var där. Mm. Så min bild av det som... Att det gav mig verkligen någonting att vara där på något sätt. Dels att jag verkligen fick... Jag hade ju liksom... När jag började i första klass, min bästa kompis Marcello var rom. Josef var från Marocko. Mm. Per Nilsson var liksom aktiv i... muff som liksom 8-åring. Ja, men det är så här, blandningen som fanns där var så otrolig spread på det. Så att någonstans här, det är ganska skönt att ha den tryggheten och så här. Och att till och med så här, de som var hårdast eller slogs bäst och så vidare, de var också ganska sköna lirare. Vi tog hand om varandra. Mm. Så det handlar om också att gripa första bästa grässtrå, och vilket var det du greppade då? Ja, men på den tiden, jag greppade nog flera olika också. Jag vet inte om vad det skulle kunna vara, men jag gillar ju människor, jag gillar att umgås, jag gillar att vara som social. Så att det fanns ju mycket också grupperingar såklart som inte kanske klatschade i varandra, medan jag kanske var den lilla gummitråden mellan allting. Jag kunde hänga med dem som var pluggtöntar och vi spelade drakar och demoner. Jag kunde hänga med dem som skulle ut och festa och kröka på kvällen. Och jag kunde hänga med dem som var sportkillarna också, för att jag var ändå hyfsat duktig bidrag. Så att alla de olika delarna någonstans kunde jag hoppa ganska fritt mellan de olika områdena. Och det tror jag är en styrka, det är vad jag gör idag. Men dels gör jag ingen skillnad på vem du är, och dels så tycker jag så här, varför gör människor det överhuvudtaget? Ja. Och de flesta människor gör inte, alltså när man vill träffa dem så gör de inte så stor skillnad på i alla fall. Nej. Man kan ha förutfattad mening och en fördom som ligger någonstans felaktigt i det. Men den fördomen kan vara ganska så här lätt att bryta om man bara är så här, tja, jag. Min mamma brukar berätta, hon garvade med mig när jag var liten, och sa, men mamma, det är lätt att få kompisar. Man bara säga, hej, jag heter Niklas, vad heter du? Och sen är man kompis. Mm. Och då var jag alltså en liten 2-3-åring som sa de där bitarna. Och det tog du liksom med dig? I guess, uppenbarligen. Men det blir i mitt DNA då antagligen. Ja, på tal om Niklas DNA-personen i sig, på tal om den killen. Ja. De tre egenskaper som du gillar med dig själv. Nu har ju din mamma redan lagt att du liksom är ganska öppen för det sociala. Ja, jag är en av de saker som jag är väldigt nöjd med själv, det är att jag kan låta saker och ting passera.
Mm. Jag kan lägga dem bakom mig. Har det hänt så har det hänt. Och då går det inte att göra någonting åt det längre. Jag kan göra någonting utav det. Jag kan dra lärdom utav det. Och förändra mitt beteende eller förändra det som ska hända nästa gång. Eller se till så att det inte händer. Eller undvika att det ska hända igen. Då ska jag älta det för? Det har hänt. Mm. Det måste jag lämna bakom. Om jag ältar det, då drar jag ner mig själv i någon sorts depression. Eller negativa tankar om att varför gjorde jag inte det? Varför? Men jag gjorde det inte. Jag kan däremot göra så här, nästa gång jag ska åka ut från den här situationen, ska jag göra så här istället. Mm. Och gör du det så blir det så här, du surfar som på en våg som kan så här, lyfta dig framåt istället för att så här, dra dig neråt. För ifall du ältar hela tiden, då dras du bara tillbaka ner i det dåliga du var med om eller du upplevde. Och den känslan vill du inte ha, det får du inte att må bra. Nej, precis. Du kanske inte vill uppleva det igen. Såklart inte. Cool. Men hur gör du då för att undvika det till nästa gång? Mm. Och när du kan undvika många olika saker, då mår du ju bättre per automatik. Liksom. Mm. I guess. Så att jag ska vilja säga, jag är duktig på att lägga saker och ting bakom mig. Det som har varit, har varit. Jag är som sagt är social, men jag är lätt att gilla människor. Det tycker jag också är en så här bra egenskap. Mm. Ja, men i och med min uppväxt och var jag kommer från, liksom alla kompisar och vidare, har jag liksom träffat människor som har gjort det mesta. Alltså verkligen från högt och lågt. Mm. Och någonstans där som det enda som är gemensamt är att de flesta är som innerst inne är en ganska sköna härliga människor där i alla fall, vare sig nu med det jobbet som jag har just nu och träffa människor som har miljarders kronor och är affärsmänniskor. Det de efterfrågar lite grann till mig som mäklare, det är att jag är på det sidan. Det är vi två tillsammans. De är lika busiga, jag gillar att göra ungefär samma saker som en kompis från förr som lånar banker. Ja, precis. När man sitter ner och är vi bara. Vi bara. Så ett är den första. Lätt att låta saker idag med. Så lätt att så här, umgås med människor, lätt att ta till med människor, lätt att man ska kalla det så här. Nej, men så här, att jag är glad. Jag gillar att vara glad. Mm. Jag gillar att må bra så mycket som det bara går. Så det är de tre bra. De tre sämre då? Som du liksom, så här, för jag vill inte säga dålig, för det ska man inte säga. Nej, men exakt. Mindre bra. Jag har nog många som är mindre bra. Det här är så här, man ska vara medveten om sin egen sjukdomsbild någonstans. Men någonstans som är dåliga kanske man har skjutit bort lite grann så man inte vill vara medveten om. Men jag är medveten om att jag är ganska... Jag kan ta rätt mycket plats säkert och det kan uppfattas jävligt irriterande för en del människor. Varför har han så jävla glad? Men är det något som stör dig eller andra? Nej, jag tror att det stör andra. Mm. Alltså, som sagt, mig stör inte så mycket saker. Då får jag gå vidare. Eller så här, om den personen delar att jag är glad, så då ska inte vi umgås. Då kommer man till ruta ett med det som exakt, du gillar. Precis. Att inte äta saker. Exakt, hantera det där. Men jag kan förstå att det kan vara så här. Och då kanske det kokar ner i någon sorts så här, egocentrisk kanske fel. Det är jag nog också faktiskt lite grann. Jag har en ganska klar bild av hur jag vill att det ska vara. Då är det ju utifrån mitt perspektiv hur jag vill att det ska vara för att det ska bli så bra som möjligt. Eller för att jag ska vara så bra som möjligt. Men är det egocentriskt eller är det mer självmedvetenhet? Ja, men det är självmedvetenhet, men den kan ju också vara, den kan ju uppfattas såklart självisk. För alla människor har ju olika mål. Alltså någonstans, även om du inte är medveten om ditt eget mål, så kanske du är på väg och ska göra en sak eller en annan sak. Och så kommer jag här. Mm. Och så vill jag göra kycklinggryta istället för pizza. Alltså får en stort till litet och så blir jag så här, men fan, klart ska jag göra kyckling, inte vad du har, jag har köpt kyckling. Och så här, kompromissa. Men lite så här, att okay, jag bara kan ånga på lite för mycket kanske utan att det är sanktionerat hos de människorna runt omkring mig. För att jag vill ju så gärna göra det här, så att därför gör jag det. Mm. Brist på lyhördhet kanske då, om det skulle vara det. Det är väl definitivt en sån sak. Jag är dålig förlorare, är fan inte. Däremot är jag kanske lite överdrivet bra vinnare. Eller, nej, bra vinnare egentligen. Alltså, jag är en dålig vinnare. Kan man vara det? Dålig förlorare kan man inte vara. För det, jag kan ta en förlust, men jag är ganska jobbig att förlora mot. Dålig vinnare. Ja, det är. Ja. Men det går lite ihop med den här självcentreringen, att jag är bäst. Och men så behöver man inte det om man ska jobba, om man ska bli en grym, otroligt bra... Nej, en del av den kanske. Du behöver så många olika delar. Du kan ju vara bra på så många olika sätt. Jag vet inte, vad är bra? Det är ju liksom på något sätt utifrån betraktaren någonstans och säger så här, fan vilken skön människa, bra människa. Alltså, vad är bra? Men det beror lite grann på ifall den tycker att jag är bra. Jag tror att en av de starkaste egenskaper då är att kunna vara kameleont. Alltså att jag kan umgås med muffkillen och liksom, den där Josef. Ja, men liksom, det spelar ingen roll. Mm. För att vi alla vänner, och kan du göra det på något sätt, då kan du hantera vilken situation som helst, vilken människa som helst. Fast det där är ju situationer som man pratar om där man är i en trygg miljö. Ja. I otrygga miljöer då? Hur funkar jag, det då? Jag är ganska trygg i mig själv, och sen får man se till att skapa den här miljön på något sätt till att bli så trygg som den kan vara. Mm.
utifrån situationen som det är, så att se vilka gemensamma egenskaper har vi. Mm. Så att vi kan liksom, så att säga, där kan vi mötas eller inte mötas. Och då får man försöka distansera varandra igen då, helt enkelt, på så snyggt sätt som möjligt. Men har vi någonstans där vi båda två, tack, ja, där vi båda två har en gemenskap, ja, men då hittar man oftast en närhet, vare sig det är att laga mat eller vi är på gnaget båda två. Eller... Mm. Nu ska man ju inte skåla med vatten. Nej, det får man inte göra, men vi dricker. Gör vi. Ja, det var inte vatten. Vad skönt. Mäklare, ja. Hur blev du det? Ja, men i och med att jag inte var så jättebra i skolan så fanns det inte så otroligt många vägar egentligen som man skulle någonstans kanske kunna landa i mitt yrkesliv. Mm. Och så när man hade nått upp till en viss ålder så blev det så här, fast jag ändå måste ju försöka bli någonting. Och då var det lite för sent för att så här, plugga in, eller man kan ju plugga in allting såklart i efterhand, men det orkade jag nog inte heller med. Mm. Det är en av mina dåliga egenskaper, nummer tre då, det är att jag har svårt att sitta still. Jag orkar inte med saker för lång tid eller för ältar. Det ska gå undan. Det går inte. Nej. Jag måste ha ganska korta processer. Så därför passar mäklariet mig fantastiskt bra också. Men när jag blev mäklare då? Ja, men jag var ju social, jag var glad, det var trevligt. Så det var faktiskt en kompis med Frank, som också gick vår samma skola, för alla. Som hans pappa sa, men ni grabbar, ni borde bli mäklare. Han såg väl det där i just honom, så att ni är lätt att prata med människor, men ni är fan inte bra i skolan. I guess. Och han hade rätt, måste jag säga. Så tack till Robert. Mm. Och så att där någonstans började jag plugga på Paulmans handelsinstitut. Det var liksom det enda mina pengar räckte till. Så mamma och pappa hade sparat ihop, det var 9000 kronor. Det var liksom mitt startkapital ute i livet. Nio lax startade du? Nio lax. Livet med. Verkligen. Så här, tack mamma och pappa som har sparat ihop de pengarna. Det var inte lätt att spara ihop liksom pengar överhuvudtaget. De pengarna räckte då till att i alla fall betala del utav den utbildningen som Paulmans hette som jag gick. Och det här var 95, 96. Och då började jag plugga det där. På den tiden var det ganska lätt att bli mäklare, ska jag säga. Mm. Det är inte lika lätt idag. Nej, det dör ju som en tvåårsperiod som du ska brotta igenom, kanske längre till och med. Alltså, det är ju värsta pluggandet att bli mäklare. Verkligen, på gott och ont. En kille som inte har haft plugghjärna. Ja. Kan det vara drivkraften i att du gillar det? Eller vad var det som... Ja, nej, men att det var relativt lätt att kunna nå det målet någonstans. Det var liksom någonstans ett riktigt yrke, ett riktigt arbete som jag ändå så här fanns inom rimligt grepphåll. Mm. Hade det varit 3 år till att ha varit 2 år så hade jag kanske inte gjort det. Och det här är ett av både bra och negativa problemen med att liksom den här studien tar så lång tid att göra. Det är att det blir mycket akademiker som kommer ut och är mäklare och inte så mycket säljare. Så det är folk som orkar beta sig igenom den här tiden och ut på andra sidan så kommer, och därför är det extremt många som går ut mäklarutbildningen nu som slutar efter ganska kort tid. Därför att jobbet är inte det akademiska. Jobbet är där ute, stöter på hundar som mig som liksom, där allting handlar om så här snurret i livet och vilka du känner och vilka du kan koppla samman och skapa de här olika affärsmöjligheterna, och då måste du prestera på en annan nivå. På en helt annan nivå om du ska hinna fatta det här någonstans. Mm. Eller ha en idrottsmans inställning till det. Idrottsmän är oftast väldigt, väldigt duktiga säljare, för de har lätt att sätta mål och liksom vet att det är jobbigt att ta sig till de här målen, och de gör vad som krävs för att nå det här målet. Så att de blir oftast ganska duktiga säljare. Idrottsmän. Medan akademiker inte blir det. Nej. För de är väldigt pragmatiska. Ja. Mm, du vet, men det här med... Älskar du fastigheter? Alltså, älskar du att prata om fastigheter, eller älskar du själva dealen? Jag älskar dealen, skulle jag nog säga, definitivt. Mm. För det är en skillnad. Det är att jag älskar att gå in i olika bostäder, olika hem, men det är inte så att jag är så här förlorad i rokoko eller så här, olika stilar och så vidare. Jag kan dem, jag vet vilka de är och kan särskilja dem och så vidare, men de är oviktiga. Egentligen så är det så här, om man för ska hårdra vår affär, så ligger affären i att så här, egentligen få ett uppdrag att sälja. Där har jag tjänat mina pengar. Ja. Ifall jag går hem till, du ska sälja din bostad, så kommer du välja mellan 2 eller 3 stycken olika mäklare, kanske ännu fler till och med. Mm. Så att när jag lyckas få dig till att ge mig uppdrag att sälja din lägenhet, där har jag egentligen tjänat pengarna. Visst, det är en process kvar att sälja bostaden, men när jag har den så kommer den säljas tidsnog, för du ska sälja, du ska flytta. Så att mitt jobb, eller det här, och det är många som kanske inte förstår det heller, det är där tjänar jag mina pengar. Resten är liksom en process som
kommer sälja in mig själv till alla andra individer jag stöter på under tiden. Ifall jag marknadsför det här objektet bra, men istället är stylat snyggt, om jag tar väl hand om kunderna på visningar, då skapar möjlighet hos andra som säger, fan honom ska jag sälja med. Och så säljer det bra dessutom, får bra betalt och grannarna vill sälja med dig, dina kompisar kommer vilja sälja med mig för att Niklas var jävligt grym på att göra det här. Så att hela processen egentligen, det där är bara en process som ska gås igenom, och själva säljet, det är när du och jag träffas första gången och ska få ditt uppdrag att sälja. Och det brinner jag för. Där tycker jag, det älskar att vara. Det är som att, och där ganska tidigt, vi tränade väldigt mycket, eller när jag var kontorschef på något år, då ser vi mycket med video. Alltså så här, vi spelade in varandra med videofilm, och det är jävligt obehagligt när du sitter med kompisar som kan redan ditt yrke, och så ska du säga saker, så låtsas du vara mäklare och du önskar att låtsas vara kund. Och det var så jobbigt de första gångerna. Sen när du vande vid det där, så var det lite grann som att du började se dig själv lite grann utifrån. Så att du visste vilka saker du kunde säga för att en person mot personen skulle reagera på ett visst sätt. Du kunde säga en sak för att du visste att du kommer att säga det. Så att om 2-3 gånger så kommer man säga det, och där kommer jag smasha in den. Så att du kunde så här valla in dem, som säger Gracie som går in i jiu-jitsu. Du vet, när han har kopplat grepp på benet, då vet han, nu kommer han vinna. Det är 4-5 grepp kvar innan han ligger där. Men och, det kommer. Den kommer, den är där redan. Han har fått in den första smällen, eller det första greppet, och därifrån tar han sig till vinst. Lite grann på exakt samma sätt finns det. När man har nått den liksom, nivån i självkänsla och så vidare, då är det så härligt att vara på den platsen. För du hjälper ju, du vill hjälpa kunden i slutändan, men du också, du vill vinna förtroendet att du kan hjälpa dem. För att du kommer ge dem den bästa möjliga affären. Men att du faktiskt lyckas övertala dem att det är du som är den personen som kommer göra den här bästa affären. Det är en sån otrolig seger att säga, ja, jag lyckades förmedla det till den här personen så att den kommer att välja mig. Okay. Så att där är min absolut här, största kick. Men hur blir man, alltså jag tänkte, min fråga var så här, hur blir man rik? Men det är så tråkig fråga. Hur blir man framgångsrik? För att bli framgångsrik, då kommer ju allt annat på köpet. Lite så kanske. Men bättre. Ja, men absolut. Och jag tror någonstans är det så här, vad det än är du gör som var uthållig. Uthållighet skulle jag nog säga så här, folk frågar, vad är de tre, vad ska du bli? Så här, du är en bra säljare. Så här, nej, det handlar inte om det. Eller visst, någonstans, det är en ingrediens. Det är liksom kryddan på något sätt. Men du måste vara uthållig. Så här, du måste röra runt den här grytan tills den är färdig. Oh, wow. Bra, eller hur? Det var bra. Nej, men det är precis så det är. Så jag menar, kommer in som mäklare, jag har varit mäklare nu i 25 år. Alla som kommer in nu, de ser mig på TV, eller de ser Fredrik Eklund i New York, och de ser slutresultatet efter 25 år av alltså, griseri som har nått fram dit. Så går du ut från skolan och så tror att du ska liksom sälja samma sorts lägenhet och så vidare. Det gör du inte. Nej. Och 25 år kommer du också göra det. Ja, gör du. Är du beredd att ta 25 år? Där någonstans brukar det svartna för folks ögon någonstans. Är det så lång tid det ska ta? Om du inte är en idrottsmänniska eller förstår att ja, det kommer du göra. Jag ska nå dit tidigare. Hur ska jag nå dit tidigare? Och så börjar det beta det framåt. Så här. Så att du kommer ju dit tidigare såklart. Men 25, där är jag nu. Nu är jag självgående och kan sköta mig själv. Och hur länge har du varit självgående? Men nu kan jag säga, jag tog ganska snabbt kommando, så att från det att jag gick in, först när jag började mäkla så var jag på en ställe som heter Mäklarmetropolen, en liten byrå på Södermalm som sedan mer blev Remax, men därifrån, och på den här tiden så här, internet fanns inte, folk fattar ju inte det här, men internet fanns inte. Så när vi marknadsförde bostäder så tog man kort med kamera, framkallade en bild, klistrade upp på den A4-lapp där det stod då, Folkungagatan, och så hängde upp den i bankfönstret på din närmaste bankkontor. Precis. Det var där det syntes. Och om du hade en riktigt rik säljare så kunde han köpa en liten så här svartvit annons i tidningen där du liksom promotades idén. Eller så den här bilden. Exakt. I bästa fall. Ja, i bästa fall. Jag bara med bilden. Men, och det gjorde jag så att sälja bostäder var liksom inte riktigt så relevant som det var idag. Idag är det liksom en otrolig ruljans. Priserna har gått i höjden. Och, men hur är de idag då? Ja, men idag så är det väldigt mycket nu digitala medier som hjälper en extremt mycket. Här får jag ju säga så här, har ju då mina 25 år arbete, TV, att jobba tillsammans med Fredrik har varit fantastiskt lärorikt och en otrolig skjuts såklart på vägen för mig också. Att ta rygg på någon annan som är duktig och framgångsrik får ju dig att följa efter också på vattenskidor. Och ni funkar jättebra ihop du och Fredrik. Absolut, ja, men, verkligen. Fantastiskt bra. Och vi kompletterar varandra på ett väldigt bra sätt. Och det där gör någonstans att så här, mitt digitala medie, jag ska ju sälja så att bara lägga ut det på Instagram. En dag ska det vara sålt dagen efter. Ja, det är ett objekt som jag berättade om det precis innan som jag ska skriva kontrakt på sen så småningom. Det lade ut på Instagram i förrgår. Och det såldes då idag. Första visningen. Så att, jag menar, sånt där händer hela tiden. Så att jag säga, förlåt. Ja, det är en del. Mitt Instagram-konto just ur affärsmässighet är värt så extremt mycket pengar. För att du fick iväg en lya nu för 40 miljoner. Här gör du.
Och jag tänkte på det. Och jag bara, fan, nu skakar han med en polare till mig som fick iväg en lya för 40 mille. Mm. Va? Ja. Okay, det här låter ju också sjukt någonstans, men det är så här. Att den kostar 40 mille eller en mille. För mig är det lika stor. Att få in affären och få stänga den betyder precis lika mycket. Det är lika roligt att få stänga en affär för 1 miljon kronor på så kort tid. För det är på något sätt att processen, att den fungerade bra. Sen visst, det är 40 miljoner så att arvodet blir högre. Ingen snack om saken. Ja. Och det finns kanske en liten egopryl i den. Men processen är exakt likadan. Mm. Vare sig det är, det spelar ingen roll. Oavsett. Mitt jobb är identiskt. Mm. Mm. Så här, och det kan jag säga, va? Är det så enkelt att säga, ja, det är. Men du måste dit, det är andra skäl du får sälja den här objekten för 40 miljoner kronor. Men du, det här med framgångsrik då. När anses man vara framgångsrik? Ja, fan. Ja, jag vet inte. Det är nog ligger nu betraktarens ögon väldigt mycket. Det handlar om drömmar och mål personligen. Det gör det garanterat. Så här, drömmar och mål och har... Jag vet, vi pratade om det ute tidigare lite grann om vad man har för drömmar och vad man nu så eftersträvar och så vidare. Så på något sätt är det som en sån här magnet som skjuts framför sig. Så när du satt något fram så glider den fram. Eller du har ett nytt mål eller du har en ny bild av vad du skulle säga. Man, ytterligare en dålig egenskap, man njuter alldeles för lite. Det gäller nog de flesta människor. Man njuter för lite av de framgångar du faktiskt når. Mm. För att framgångsrik är ju faktiskt att sätta upp ett mål och nå det. Mm. Om du så är 7 år gammal och du bestämmer för att du måste panta tomglas för att kunna köpa en glass. Och du pantar tillräckligt mycket tomglas, du har råd med en glass, du har till och med råd att bjuda kompisen på glass. Det är framgång. Mm. Alltså, ja, tror du menar? Alltså, ja. Det är så här, att nå ett uppsatt mål för dig själv, då har du nått någonstans framgång. Sen kan ju folk så här, definiera framgång, det är så här, ja, men han ser framgångsrik ut för han har dyr klockan, stor bil. Så men det är ju inte framgångsrikt. Visst, du har nått kanske, om det har varit ditt mål så har det varit framgångsrikt någonstans. Eller om det är ditt mål så som du ser det. Att det är framgångsrikt att köra en dyr bil eller ha på sig en dyr klocka eller vad tusen är bra. Då har han lyckats med det. Så han har nått din framgång eller så här, din bild precis. Utav det. Ja. Men rikedomen ligger ju någonstans, och det låter ju sinnessjukt klurigt, men det är bara så det är. Det ligger i familj framför allt och vänner någonstans. Alltså jag har varit extremt dålig, ytterligare en dålig egenskap. Jag kan inte hålla i pengar överhuvudtaget. Ja. Så att trots att någon kan säga att säljer med dyra lägenheter och kan rinna bra med pengar i arvode, så har inte sparat en jävla krona. Alla pengar går till att resa. Och jag vill ge mina barn på något sätt världen. Mm. Nu går det inte att resa så mycket längre i med corona, men att kunna resa och så här, vara på massor av olika platser och se olika delar av världen och liksom få uppleva olika saker, olika kulturer och hela det, det är en rikedom. Mm. Inte pengarna, spara dem på mitt bankkonto, för vad ska jag med pengarna till? Det är att göra de här sakerna som är den sanna rikedomen. Att göra det tillsammans med människor som du älskar. Och som sagt, det låter jävligt klyschigt, men det är bara precis så det är. Och som sagt, det skulle inte spela så stor roll så länge. För om min familj frisk och kry nära mig och i kärlek så spelar det så stor roll om jag sitter hemma i mitt hus. Eller om jag faktiskt är liksom i Thailand eller Hawaii eller var det än är. Det är supermysigt att kunna resa och göra de sakerna. Men, så, och det, då är det mina pengar går till. Men det är ändå så att ha dem nära mig. Nu är mina tjejer tonåringar så att nu älskar de ingenting med pappa. Liksom. men du vill fortfarande resa kan jag tänka mig. I guess, det är väl det man får muta med dem med. Liksom. det blir nu så här, ska vi, jag vill ju vara mina kompisar. Men eller resa med kompisar. Eller resa med kompisar. Men du har 3 tjejer. Två tjejer. Ja, och fru då. Så, det, fru, är tre. Så ja. Det är 3 tjejer. Hon har 3 barn. Och det var ju min följdfråga, så här, familj och sådär. Ser du det här med din familj och din barndomsfamilj, den relationen, ser du den som likadan? Att det är liksom samma... För jag uppfattar ju det här i Schema Brink, barndomen i Schema Brink, på låt oss säga 80-talet. Mm. Fast egentligen var det ju 60-talet. Mm. Det är precis. Det är länge sedan, men vi säger 80-talet. Jag är ganska ung. Där fanns det mycket glädje och jävlar anamma och oavsett svårigheter. För det här med att spara ihop 9000 så att du skulle få studie. Det är ju en klang av att det var inte bästa. Nej. Men förutsättningen var bra utifrån relationen. Ja. Är det samma sak idag? Men nu är det tvärtom. Nu finns det gott om pengar, men hur är det... relationsmässigt då? Är det... Nej, ja, men jag skulle säga att det gör väldigt mycket av mitt tid. Alltså, i uppfostran, jag gillar att vara med min familj. Nu äldsta tjejens fotbollslag tränar jag. Och då är folk såhär, galen, hur ska du hinna med det när du håller på och säljer och liksom gör allt det där? Men faktum var att det var på vägen till träningen så trodde jag också att jag var galen. Men varje gång när jag var där så hann man i sin sorts bubbla. Det var 11 stycken tjejer som var såhär, Niklas, och så var man inne i det där. Så att när jag kom efter en och en halv timmes träningspass så var jag utvilad i hjärnan därför att det var en annan del av hjärnan som kopplades in. Men du tränade alltså? Ja, jag var. Du var? Jag var. Upp till en viss nivå. För när de var små då kunde man ju göra små enkla strategier som gjorde att de kunde vinna stora matcher ganska enkelt.
Så min kunskap då kunde bidra till vinst. Men så fort de blir 12-13 år gamla någonstans, då börjar de andra lagen komma ifatt. Det blir längre, större, snabbare. Och då är inte jag tränare längre, så det är in med en ny tränare. Men det var fantastiskt tid. Så att, och sen så har vi nog varit ganska nära varandra så här, i spel. Utmaningar, de är ganska tävlingsinriktade. Jag skulle aldrig i mitt liv låta dem vinna av min vilja. För att jag vill att när de vinner över mig, då ska de ha vunnit på egen maskin. Och det jag vet att det är en tillfredsställelse att uppnå, istället för att veta att han låter mig vinna. Men är de lika bra vinnare som du? De är nog bättre vinnare än vad jag är, skulle jag säga. Mm. Faktiskt, absolut. Men jag har inte stött på det så ofta som jag vinner över dem. Nej, ja, men du säger, när man är ute och springer med dem, då är de fan så mycket snabbare. Ja. Nej, men jag märker att de vill vinna, men ingen snack om saken. Och de ger hjärnet för att göra det, om det är spel eller vad det än är. Så att ja, de är lite tjurskalliga, absolut. Ja, men det är fint. Mm, ja, men de är bättre. Bättre vinnare än mig, än så länge. Du lever i din dröm, eller? Jag tycker det. Mm. Men som sagt, det är ju någonstans vart man kan sätta sig in till. Jag vill ju alltid någonting kanske mer. Mm. Det vore jättehärligt att ha en pool, och det vore jättehärligt att ha ett gym i huset. Och alltså, du vet, man, någonstans. Men, så man ska ju vara då, så där, nöjd med vad man är. Men fan, jag har ju råd att resa om jag vill göra det. Jag har råd att äta vad jag vill. Jag har mina... Alla är friska än så länge. Peppar, peppar. Mamma och pappa börjar bli gamla visserligen, men de bor ganska nära. Min bror bor nära. Hans två söner när de är ute och liksom studerar och så vidare. Men vi är ganska nära varandra. Alla är, som, familjen är ganska viktig för allihopa utav oss. Det är stora, som, vi samlar samman allihopa hela tiden. Alla djur har alltid varit så. Fint. Mm. Mm. Så har du förluster då, Niklas? Och här är så här, jag har lyckosamt inte haft någon som så här, nära mig som har gått bort. Ja, men morfar, mormor, men då är det någonstans så här, de ska ju gå, alltså det har gått bort i rätt turordning, om du förstår vad jag menar. Och det är ändå människor som har betytt väldigt mycket för. Morfar var ju verkligen så här, alltså en patriark, om man säger så. Han var ju otroligt snygg militär var han från början, flyttade ner till Stockholm, blev polis, det är så här, ganska så här en auktoritär person som såg så tidigt så här Clark Gable-bilder man ser på honom, så här. Folk vände sig om efter honom på gatan, så långståtlig och liksom en jävla hyvens karl dessutom. Ja, ja. På den tiden så var han väldigt reko liksom. Ja. Men han samlade familjen betydde väldigt mycket för honom, barn och alltid så här, och liksom, han hade väldigt så här mörk röst, han fick cancer, strupcancer på slutet, så folk barnen var liksom lite rädda för, men han var ju så snäll och så här gullig och samlade dem på sand. Innan cancern, absolut. Ja, ja. Sen fick han struma. Den överlevde han, såklart. Ont krut förgås inte så lätt, som precis. Man brukar säga. De säger så. Det vet man själv. Men där, så att de personerna har försvunnit, men det är ju inte en motgång på det sättet. Men du är ledsen i perioder, såklart. Men jag har, kanske tillbaka till att jag kan låta saker och ting rinna av mig själv hela tiden utan att se det som en motgång. Mm. Jag har inte behövt gå igenom en svår period på det sättet. Min andra dotter föddes som alldeles för tidigt. Det var en otroligt jobbig process att gå igenom. Men hon lever ju idag. Mm. Men det är en sorg. Ja, det var en sorg. Då var man ju alltså, i ett mål som man inte som visste om. Att man... Men det vi vet om dig när det gäller, så vet vi att alltså, du är, precis som du själv säger, att det rinner av som vatten på en gås på dig. Och sådär. Så att saker, det är en ganska bra egenskap. Ja, det är det, skulle jag säga. För det gör att jag inte behöver vara fast i det som är sorgligt eller lite som är ledsamt eller vad det ska kunna tänkas vara. Kan det störa människor i din närhet? Det kan det säkert göra. För man kan ju förvänta sig mål eller liksom bete sig på ett visst sätt eller om vissa saker händer. Men och då gör vi det, men då är det deras problem. Mm. Ja, men verkligen. Det var värt att fråga i alla fall. Ja. Men bostadsmarknaden då? Om vi går tillbaka lite grann till det som du brinner för, som är din grej. Hur ser den ut idag? Är den tuff som man tror på grund av, jag tänker på corona, pandemin? Ja, precis. Jävla tur, vad säger jag, peppar, peppar. Det har verkligen varit, vi var rätt säkra på att nu går åt helskotta när pandemin satte igång, så vi skickade hem så här helgpersonal, kväll, alltså man skar i allt man kunde skära i som inte skulle vara onödiga utgifter, och så bara och så hände ingenting. Marknaden bara rullade på i samma tempo, den gick till och med upp lite grann. Ja. Så att vi har verkligen varit förskonade, för att säga, vi har varit en sån bransch som av någon anledning. Kanske att det är så att det än så länge är så. För det kanske inte har sett den riktiga effekten av vad corona kommer att göra med ekonomin i samhället och vad som kommer hända med arbeten och arbetstillfällen. Nu har ju staten gått in och liksom pushat in lite pengar. Men än så länge har det gått väldigt bra. Folk har nog sett om sitt hus väldigt mycket mer. I och med att du inte kan resa. Jag har kompisar som är hantverkare. Så deras bransch boomar. Trädgårdsbutiker boomar. Så mycket så här, du vet,
du måste bry dig om dig själv din närhet, och din närhet. Det som är din närhet och blir mycket mer. Exakt, och då kan du säga, då lägger vi pengar på ett boende, för det är värt, för det är någonstans där det ska vara ett fritidshus. Nu säljer inte jag sådana, men de stack ju liksom galna pengar. Mm. Sen saker kostar 3 miljoner och kostar plötsligt 5 miljoner kronor bara för att ja, det är där vi kan vara i sommar, vi kan inte resa någon annanstans. Mm. Så att den marknaden, och nu är jag är ju då i en nisch där vi säljer väldigt exklusiva bostäder. Ja. Så säljer vi utanför tullen och så tar vi på vårt företag inte in objekt som är under 10 miljoner kronor. Oj, ja. Men, och för att vi har startat då ett dotterbolag som heter Urban by Esny, för att det är så otroligt många lägenheter som är under 10 miljoner kronor. De vill vi också sälja såklart. Och det heter Urban? Urban by Esny. Mitt bolag heter Eklund Stockholm New York, förkortat Esny, E-S-N-Y. Och det här bolaget heter Urban, alltså för att det ska liksom urbant, men att vi som utanför tullarna egentligen, som säljer allting annat. Man vill inte tappa möjligheten, liksom, för det finns pengar i precis allting och försäljningen är liksom lika fantastisk. Jag skulle säga att kanske att vårt varumärke är ännu starkare utanför tullarna än vad det är innanför tullarna. Faktiskt. Hos de som tittar på oss och de som ser oss utifrån. Så att det är precis i uppstarten, det går fantastiskt bra. En av mina bästa mäklare, Assad Daoud, som fick driva igång det och som driver det just nu faktiskt. Så att nu ska det booma upp flera kontor förhoppningsvis. Grattis. Tack. Tre tips då. Vi avslutar med tre tips till den som vill lyckas med sina mål. Ja. Nummer ett, sätt upp mål. Alltså så här, skriv ner målet. Det här är så här, verkligen ruta A1. Skriv ner ditt mål. För den som inte vet vart målet är vet ju inte vart de ska gå, eller hur? Alltså, då kan det gå vart som helst om det inte finns ett mål. Så du måste skriva ner vilket mål du har. Det kan vara precis vilket som helst. Allra enklast är att ha det i siffror. Alltså har du ett mål i siffror så är det ganska lätt att nå dit någonstans. Sen räknar du baklänges från de siffrorna så är det liksom, ja, men, hypotetiskt då, säg att du ska sälja. Jag vill dra in lika mycket pengar som Niklas. Jag vill tjäna 3 miljoner kronor per år. Okay, hur tjänar man 3 miljoner kronor per år? Ja, då måste du ha dragit in arvoden för 6 miljoner kronor. Okay. Hur drar jag in arvoden för 6 miljoner kronor? Ja, då måste jag sälja 100 stycken lägenheter med 60 000. Ja, men du vet, så får du räkna så här baklänges hela tiden så du ska få in alla de här pengarna. Så blir det så här, okay, men till slut är det så här, vad ska jag göra för att få gå på de här uppdragen som gör att jag ska få de här lägenheterna? Jo, det är ringa 30 stycken samtal om dagen. Ja, sätt igång. Du bara ringa 30 stycken samtal. Så när du har ett mål då kan du så här, räkna ut vägen bakifrån. Det är därför idrottsmän är så otroligt duktiga på det här. Så det är så här, det absoluta säkraste målet. Skriv ner det. Andra tips är att säga, låt hela världen runt omkring dig veta om vad du har för mål. För du kommer bli förvånad av många människor som faktiskt vill att du också ska nå det här målet. Man är lite nyfiken på det, så här, kan du hjälpa till på något sätt? Och det är faktiskt så har du det nedskrivet, så här, definitivt för din familj, det kan kännas corny, men ha det på din spegel hemma, ha det på din arbetsplats, tala om det för människor på sociala medier, så folk kommer bli så här, nyfikna på scen när du ska nå upp det. Ja. Och det blir en liten drivkraft för dig själv, du kan inte misslyckas när du har talat om vad målet är. Det är som när man säger att man ska sluta röka, säg det loud, säg det liksom ut. Verkligen. Ja. Och det är väl någonstans så här, och det tredje tipset, de här enkla tipsen allihopa, det är väl någonstans här, bara gör det. De här sakerna, det här är målet, de här sakerna måste du göra då stegvis baklänges för att göra det. Och sen måste du bara göra det och vara uthållig, som vi var inne på den tidigare, och gör de här sakerna tills du har nått målet bara. Och var ihärdig, och det är som sagt, sätt ganska enkla mål till en början. Så att du kan nå dem, så att du ser för dig själv att fan, det här går ju. Då sätter du svårare och svårare mål hela tiden och kan sitta längre bort ifall det skulle vara så att du liksom måste så här nedmontera dem baklänges. Jag har gjort en utbildning nu, den kan du titta på. Om du skulle mäklare till exempel, så är det bästa tipset förresten, jag tar bort det. Jag tittar på min utbildning då på den här företagsakademin. Okay. Där jag lär ut precis såna här saker egentligen. Så ett, skriv ner. Ja. Två, annonsera ut. Ja. Se till så att omvärlden får liksom reda på det. Och trean var? Gör det. Börja göra det. Just do it. Och fjärde är framförallt att kolla på din utbildning. Ja, exakt. Ja, verkligen. Ja, men, kanon. Ja. Alltså vilken ära att ha det här. Det var, tack för att jag fick komma, Victor. Frisk och för mig verkligen, som ser upp till dig som fan och tack. Gillar dig ta helvete också. Ja, men det vet du att jag gör. Klämkäck. Det är härligt att vara här. Tusen tack för att jag fick komma. Ja, men det är härligt att ha det här och det här är jätteviktigt för våra tittare och liksom få också se en bild av hur man kan nå sina mål. Ja. Tack för att du fick komma och säga. Tack själv.